Och börja. Hej gubben. Hej. Är du fin pojke va? Vi fick samtal ifrån en kvinna som berättade att hon hade hittat 4 stycken kattungar, ungefär 4-5 månader gamla, som skuttade runt vid en övergiven sommarstuga, ganska långt ute på landet utanför Nyköping. Så då åkte vi ut och fångade in de här 4 kompisarna. Så det här är klassisk sommarkatt, antagligen mamman fått ungar och sen så tar man med sig mamman hem till stan igen och lämnar ungarna kvar.